Och som sagt, vi är ju glada över våra fantastiska paneler som ger oss mycket intressanta idéer. Och det här ligger temat förstås nu i det här med klimatomställningen. Det är en ganska rejäl resa. Det är ingen liten tripp, utan det är en rätt stor omställning. Det krävs ju politik, vart inne på det. Och frågan är ju egentligen drivkrafter. Både drivkrafter för politik, men också individer. Och vi har ju diskussionen om offerspåret. Det här är skittufft. Det är bara gilla läget, bit ihop och gå. Och det andra är att ja, men det kanske är rätt småmysigt faktiskt att ändra riktning också. Det är inte så förbannat svårt. Och de här spänningsfälten finns ju här. Och kanske också i gruppen, jag vet inte exakt. Men vi ska höra med John Holmberg först här. Om du nu får chansen att berätta den här berättelsen om att samhället ska förändras för hela mänskligheten på en gång. Vad är det för berättelse du då... Hur lägger du upp pedagogiken? Oj. Jag får nästan ta en liten personlig reflektion då, kan dra ner det här lite grann. Johan Rockström, han skrev en rapport om resiliens till Johannesburg 2002 för miljövårdsberedningen. Och vi skrev, jag och Christian Hansson och några kollegor, om decoupling. Mm. Och då var ju fokus väldigt mycket på miljöfrågan i förhållande till ekonomi, hur det utvecklas och studerar det och fram och tillbaka. Men på den tiden var det väldigt lite diskussion om hur ekonomi kopplar till det goda livet. Mm. Och den resan har vi liksom kvar att fundera och studera, tror jag. Och jag har jobbat väldigt mycket med energieffektivitetsfrågor och vänt och vritt på det där. Men tittar man på hur det utvecklar sig i samhället, så är det ju så att vi håller ungefär stången då, konsumtionsökning med ökad energieffektivitet. Samtidigt som vi svenskar, när vi blir rikare, så drar vi mer energi. Och det är ingen decoupling på marginalen där, utan det är ganska tung energikonsumtion på marginalen. Så när ett hushåll ökar sin inkomst med 10%, så ökar energianvändningen med 8%, och det fortsätter utan att länka av. Så när vi blir rikare, så blir det inte mer och mer av massage och kulturella aktiviteter och annat, att vi spenderar pengar på det. Men samtidigt så är intressant att studera då att går du in på en inkomstgrupp, säg till exempel 200 000 kronor inkomst per capita i ett hushåll, och tittar på det hushållet, eller de 10% hushåll som drar minst energi i förhållande till de 10% som drar mest energi, så är skillnaden mellan de hushållsgrupperna 350%. Och det är samma inkomst. Och då är frågan, mår de väldigt mycket sämre, de som drar så mycket mindre, än de som drar så mycket mer? 350% är ju väldigt, väldigt mycket, va? Mm. Och där har vi väldigt dåliga studier på hur ser det egentligen ut med detta? Vad är det för förklaringsmekanismer bakom? Och börjar man då studera den här frågan, hur kopplar BNP till det goda livet och hur ser det goda livet ut? Så börjar ju forskningen inom det området nu verkligen explodera. Det kommer ju enormt mycket litteratur runt undersökningar. Vad är det folk uppfattar är viktigt för att man ska leva ett gott liv? Och ser man resultaten av de studierna, så ger de hopp. För väldigt mycket av det som vi önskar i livet, umgås och alltihop det här, drar väldigt lite energi. Medan det vi verkligen hatar i livet, pendla till jobbet, är någonting som drar ganska mycket energi. Och i det finns det ett löfte om att börjar vi mer och mer förstå och fokusera på den delen som handlar om det goda livet, så skulle det kunna finnas i det en dragkraft till att ställa om. Och varför skulle det kunna vara så? Varför har vi inte redan gjort det om vi skulle önska att göra det vi då gör? Ja, grejen är ju att det verkar som det vi gör i vårt liv inte riktigt stämmer överens med det vi önskar att vi skulle ha gjort. Alltså det finns någonting i samhället som gör att vi gör saker som vi... För det är nästan som att vi måste bli sjuk, va? Det måste hända någonting med oss själva eller någon nära anhörig. För man ska börja korrigera upp bilden av vad är egentligen det goda livet. Man fastnar i normsystem, man fastnar i olika saker, oreflekterat. Jag tror personligen att inom det området ungefär samma resa att göra som vi nu har gjort inom miljöområdet. Där vi inom miljöområdet har gått från att se samhället som någonting väldigt litet i den stora naturen, till att verkligen förstå att vi tar plats, och vi måste förhålla oss till det och måste korrigera oss i förhållande till det. Så börjar vi nu ana, vänta nu, vi går på en normbild av vad ett gott liv är. Och det är många mekanismer, detta positionering i samhället, tillvänjningsmekanismer och annat, som gör att vi vandrar på det oreflekterat. Och den resan tycker jag är väldigt, väldigt spännande och väldigt, tror jag också, väldigt, om den görs på ett inspirerande och bra sätt, va, så skulle den faktiskt vara någonting som skulle
tror jag, kunna ge en injektion av inspiration och drivkraft till detta. Mm. Och det intressanta är att det finns ju både den här kortsiktiga lyckan och alltihop det här naturligtvis, men det finns också de här tunga och mer långsiktiga dimensionerna i det som handlar om medmänsklighet, solidaritet, global solidaritet, mm. som vi också finner egentligen på djupet en väldigt glädje i. Mm. De människor som ägnar sig åt det har ett mycket rikare liv. Mm. Så att, men det där kan man inte pådöva folk, men man kan resonera och diskutera mm. runt det. Mm. Och det är väldigt mycket som ligger spännande i, mycket spännande mm. i det. Mm. Och då är du ute och spanar på att det skulle kunna nästan vara en befrielserörelse, alltså helt enkelt att upptäcka en bättre livsstil än den vi har, för att vi har inte upptäckt det bästa. Och det går att förena med det tryck alltså, vi har. Så vi bör, alltså det vi bör göra är också det som är kanske skönt att göra i ditt resonemang. Så det finns en sån möjlighet. I... Alltså jag tror att det finns målkonflikter i detta också. Och de måste man identifiera och de måste tydliggöra. Men jag tror det finns väldigt mycket som går hand i hand mm. i detta. Och det är väldigt många som känner på sig att det är någonting här alltså, som inte riktigt är ja, den diskussionen. Är väldigt viktig för folk mm. tror jag, i alla fall för mig personligen. Mm. Och jag menar, många stressar väldigt mycket mm. för att jobba mer, för att ha råd att ta det lugnare. Mm. Så att det blir ju, mm. om man går in i positioneringar i typer av materiell konsumtion som gör... som egentligen har till drivkraft att få delaktighet mm. i ett umgänge som en gårdsfest skulle lösa mm. samma problem eller ge samma värde för det. Mm. Så att jag tror det finns väldigt mycket. Jag tror med det fokus kan konsumtionen ta andra vägar. Mm. Och det här gäller framförallt kanske de här rika världen som du pratar om nu. Det är lite annorlunda när man kommer från fattigdom upp i energikonsumtion. Ja, absolut, absolut. Det är en annan diskussion. Men det är ju vi som är bäst per capita och vi är sämst också på att fixa åtaganden. Nu pratar jag om det här att det fortsätter bara. Ja, just det. Det bara fortsätter som du sa. Men det är också intressant att se hur de här trendskiften har varit. Om man tittar på, jag såg en stor billboard-annons från USA- som han på väggarna då, från 1937, där det stod "There is no way like the American way" och en familj som är vid en strandkant. "The world's shortest working hours." Så det var ett mål att ha så låg, korta arbetstider som möjligt fram till det. Sen ändrade det, både här och USA och Japan och andra ställen. Det är ju en naturligt skalan på ekonomin, men det andra är ju innehållet i konsumtion och hur det ser ut. Bra, vi kommer tillbaka till det här om vi kanske också eventuellt måste dämpa totalkonsumtionen om vi kan skapa annat innehåll. Antje Jacqueline, välkommen hit. Jag får ju direkt en koppling till Paulus när jag ser dig där. Och det som John har sagt, det vi inte gör, det gör vi och tvärtom. Alltså, vi är inte riktigt rationella som vi tror, det glappar mellan det vi vill göra och det vi gör. Skulle du som teolog kunna säga att det här kanske är ett good mission för kyrkan att berätta om att vi... kan hitta en win-win-lösning här, eller ska vi satsa på offret som drivkraft? Ja, självklart, som lite teologisk touch på den här frågan. Självklart har vi något viktigt att göra här. Jag har faktiskt skolkat från självaste kyrkomötet för att vara här. Mm. Så jag tycker det är bra att prioritera, tycker jag. Ja. Och jag kom lite för sent, jag har inte varit med från början, men det jag har fångat upp från förra panelen också, att det som kommer gång på gång igen, det är frågan efter ledarskap. Och det är frågan efter den där fängslande alternativa berättelsen som vi behöver. Mm. Och det hör jag lite på olika håll. Och jag tror det är bra. Men sen finns det också element som är både hårda och mjuka, om man säger så. Mm. För jag menar, ledarskap och en fängslande berättelse hade man också i 30-talets Tyskland till exempel. Mm. Så att det är inte vilken berättelse som helst som duger. Utan det vi behöver, det är också en kritisk reflektion över hur ska den här berättelsen egentligen se ut. Och där är jag lite betänkt över, alltså, det var du tror jag som citerade att Fredrik Reinfeldt hade sagt visioner är farliga. Mm. Och visst är de farliga, de kan vara väldigt farliga. Men just därför behöver vi i ett samhälle också redskap att diskutera dem. Och där tror jag vi är på en dålig väg i Sverige. För genom att vi privatiserar de djupaste värderingarna, genom att vi privatiserar tro och inte har ett offentligt samtal om det egentligen, så
frånhänder vi oss viktiga instrument i den kulturella dialogen som kan bidra till att vi får de här berättelserna som har de hårda fakta, som kan naturvetenskapen, som kan ekonomin som behövs, men som också tar upp just den här existentiella frågan. Om man degraderar de stora andliga traditionerna till en sorts nischverksamhet och säga, ja, ta Svenska kyrkan som exempel. Svenska kyrkan är bara till för att serva sina medlemmar och ingenting annat. Man glömmer bort att drivkraften i denna traditionen är egentligen att, på gott och ont, nå ut i hela världen. Då tappar man någonting på vägen. Och ett konkret exempel på det, jag läste en studie som gjordes för några år sedan i Storbritannien, där forskare tittade på hur människor, som du och jag, diskuterade då de här GMOs, genetiskt modifierade organismer. Och diskussionen gick fram och tillbaka. Och vad hände? Jo, journalister som berättade om dem sa att människorna är så emotionella. De fattar liksom inte. Mm. Och experterna sa att människor har så svårt att fatta liksom själva sakfrågan. Och när man tar ett så här metaperspektiv så ser man följande, att teknologen eller också politiken ser den tekniska aspekten i det. Journalisten ser emotionen, det irrationella. Mm. Men människorna diskuterar egentligen de existentiella frågorna som väcks. Nämligen de diskuterade frågorna. Men vad säger det om oss som människor? Vilken är vår roll gentemot naturen, gentemot varandra, i det globala, i det lokala? Hur hänger det hela ihop? Och jag tror, ska vi få en berättelse, så måste vi dels lära oss att tänka inte bara linjärt utan på allvar mera komplext. Och vi måste också ta in både kritiken men också drivkraften av de stora berättelserna som har drivit oss. Och jag tror det finns en allemansrätt till de stora berättelserna, och den ska vi inte privatisera. Mm. Vad tror du själv om individens möjlighet att själv kunna liksom förändra sitt liv? Vi var inne på det med John också, att det finns en längtan kanske att ändra livsstil. Men behövs det politik? Behöver vi liksom samla det gemensamma regelverket så att vi kan komma loss? Eller kan vi tro på individens egen kraft i den här förändringen? Jag tror som så ofta så är det ju en blandning av, ja, man säger så enkelt, piska och morot. Jag besökte ett pappersbruk en gång och de pratade om sitt miljötänk kring vatten. De sa, ja, det började ju med att vi okritiskt konsumerade hur mycket vatten som helst. Sen kom miljörörelsen och skällde på oss och vi kände motståndet. Sen nästa stadium var det kom lag och förordningar som tvingade oss. Och nu är vi så långt att vi fattar, vi gör en sport av det. Att kunna säga, så här mycket har vi minskat energiförbrukningen. Och det är ett bra exempel av den här samverkan mellan den egna övertygelsen men som ibland också måste puffas på. Jag tror ju att individualiseringen är naturligtvis någonting som hindrar oss. Jag tycker det är spännande att vi lever i en tid då är det en ny form av socialt liv som vi, många av oss är inbegripna i med Facebook och Twitter och allt det där. Samtidigt som vi är fostrade i en ganska stark individualism. Och den tror jag kan vara i vägen för just de förändringar som behöver göras. För det är också ett kollektiv, det handlar om att bygga förtroende. Inte minst globalt också. Och Europa och Afrika tror jag är en viktig, viktig fråga i det här. Kopplat till ditt jobb lite grann, så tror du religionen, om man är vid mening, alltså det här med att vill ha mer, det pratas ibland om att girigheten ligger liksom som en, alltså konsumismen är ett uttryck för att man jagar identitet. Vi har ganska mycket påbud om konsumtion, vi har inte lika många röster som pratar om andra värden. Vad tror du om er egen roll eller andra religioners roll i att liksom kunna helt enkelt dämpa hungern på materiell konsumtion? Ja, ibland känns det ju nu som, vad var det vi sa? Jag menar, när jag går tillbaka till mina första predikningar som jag höll här i Stockholm för 30 år sedan. Visst sa vi saker, konsumtion är inte allt och mättar inte de djupaste behoven och så vidare. Vi har ju sagt det jättelänge. Men är det korrekt då? Vad säger du? Är det en korrekt bild? Alltså? Är det liksom, håller det? Jag blev betänksam när jag var på en kommuns hemsida, en skånsk kommuns hemsida. Mm. Och där pratar man om människorna som bor i kommunen om
om brukare och om kunder, men inte om medborgare. Och då tycker jag visst att konsumenttänkandet har väl gått aningen för långt. Mm. Men sen, visst finns det kraft i de andliga traditionerna. Pilgrimsrörelsen till exempel, det är ett väldigt intressant fenomen. Att det växer så det knakar att människor pilgrimsvandrar både i det här landet och de åker till Frankrike och Spanien och går vägen till Santiago de Compostela. Häromdagen såg jag en artikel i en tidning, en kvinna, typiskt i medelåldern, det där det händer, gjorde en pilgrimsvandring till Santiago de Compostela, hade kommit hem och bor i en bostad på 11 kvadrat tror jag. Och är jättelycklig med det. Så jag har gjort mig av med så mycket och jag har ett sånt rikt liv. Mm. Inte alla kan leva så, men visst, ett exempel på vad som händer när man dyker in i de existentiella frågorna och tar in dem och samtidigt läser tidningen också. Mm. Okej, okay, tack för det. Göran Holm, Coca-Cola, vill ha mer? Vill ha mer. Hur får vi ihop detta? Kan ni som kommersialisera en minskad konsumtion eller behövs det? Jag skulle vilja kanske ta en lite annan infallsvinkel på det. Frågan man får ofta när man jobbar på Coca-Cola och när man jobbar med förpackade drycker så blir man ofta liksom ibland symbolen för konsumtion som man kan avvara. Och hur ska man då förhålla sig till det när man är ett stort globalt affärssystem och när man leder en verksamhet i Sverige som vi gör och har 900 medarbetare och så. Det är därför jag tog med den här flaskan. Jag ska berätta lite om det som ett exempel. Det var inte för att göra reklam för Coca-Cola idag. Så det... Ni kan sätta fram lite skylt så här. Ja, det går bra. Det är lugnt. Alla får dricka vad som helst för mig. Jag tror det är en mer flaska tycker jag ser ut som var. Mer är vår också. Oj då, shit. Björnkulla saft då. Ja, det är så. Jag skulle vilja börja lite grann i den här änden därför att de här frågorna ställs rätt mycket på sin spets. Så vi ägnar mycket tid och kraft åt. Och man gör det också som medarbetare i Coca-Cola-systemet runt här. Därför är det också ett väldigt stort globalt system runt 1 miljon medarbetare. Och jag skulle tippa 4-5 miljoner personer runt om globalt. Det är mer eller mindre beroende av Coca-Cola-systemet för sin inkomst och för sitt liv. Och det har varit en del diskussion på radio jag har hört på morgonen när man åkte jobbet. Men liksom, ska vi bara ha ett annat mått för tillväxt för att det ska bli hållbart? Eller måste man ha tillväxt för att man ska kunna driva hållbarhetsfrågorna? Men jag är av den övertygelsen om att man måste, att hållbarhet är en förutsättning för tillväxt. Och när man jobbar i ett globalt system som vi gör, då blir det ganska tydligt därför att 20% av den volym som Coca-Cola säljer är Nordamerika. Ytterligare kanske 20% i Västeuropa. Resten sker i resten av världen och det är där den stora tillväxtpotentialen finns. Och det är där den stora befolkningstillväxten finns. Och alla vet att 4-5 jordklot behövs för att vi ska kunna ha hela jordens befolkning på en västerländsk levnadsstandard. Och när man jobbar i ett globalt system då blir det uppenbart då att resurserna kommer inte räcka till. Det kommer att bli för dyrt. Det blir en flaskhals i vår tillväxt. Det är den ena aspekten av det. Men den viktigaste tillväxten är faktiskt att det handlar om att göra rätt sak. Det handlar om att våra medarbetare ska komma till jobbet på dagen och känna att det finns mening i det vi gör. Och att man ska kunna känna sig motiverad och ge sitt bästa. Och det är lite grann därifrån vi kommer. Och det handlar också om visioner och det handlar om en vilja. Därför att det handlar om att bestämma sig för att det här går att göra på ett smartare sätt. Jag brukar säga så här, det mest klimatsmarta man kan göra det är att stanna i sängen på morgonen och inte kliva ur sängen. Och det är ju skönt första dagen. Jag skulle till och med säga andra dagen är skönt. Tredje dagen börjar bli rätt tråkigt. Fjärde dagen står man inte ut längre. Man måste fortsätta göra det man gör. Men man måste fortsätta göra det på ett hållbart och smartare sätt. Och det är fantastiskt vilken kraft det finns i det här. Vi har sagt som system, när man ser på vår tillväxtutmaning och vår licens att operera, att vi ska bli tolererade i samhället, då måste vi gå över helt och hållet till förnyelsebara källor på sikt. Det går inte på annat sätt. Resurserna kommer inte att räcka. Och det här systemet var ganska framsynt i det faktiskt. Man går tillbaka långt tillbaka i tiden. Om vi kan ta den här flaskan som exempel. Det är 2 grader eller 3 saker som är viktiga när det gäller resurshushållning i en sån här flaska. Det ena är bara själva vikten i flaskan. För 10 år sedan vägde en sån här halvlitersflaska typiskt 30 gram. Idag väger den 21,5. Den gör samma jobb. Det sista vi har gjort är att vi har tagit bort 1,5 mm på gängan här. Då sparar vi 500 ton plast om året och 2000 ton koldioxid. Beroende på tillgång så är det upp till 50% återvunnen PET i de här flaskorna. När Coca-Cola-systemet började med det här i början på 90-talet, man förstod att vi kommer inte kunna fortsätta göra flaskor på ändliga resurser. Då måste vi kunna göra nya återvinna materialet. Då hittade man ett system i Rumänien för att göra det här. Det var fruktansvärt dyrt och det var fruktansvärt svårt. Man bestämde sig för att göra det i alla fall. Det visade sig att den här tekniken inte höll. Så man fick byta teknik för en 10 år senare. Idag så är återvunnen plast billigare
att använda än vad ursprunglig plast är. Och det är bara tillgången som styr vilken utsträckning som vi har den i. Och vi har dessutom börjat nu med det som vi kallar för plant bottle, alltså det vi använder PET som kommer från växtriket. Vi använder olja från växtriket från melass och gör det här. Och det är ett exempel på det sätt som vi jobbar för att göra det hållbart och kunna, och där hållbarhet blir en förutsättning för tillväxt. Och det gäller inte bara oss, det gäller alla i företagen. Då tror jag att vi sticker in en fråga där. Ja. Det är bra att varje produkt blir bättre, men det är klart, volymökningen äter väl upp ganska mycket. Och hur ska vi få så att konsumtion av Coca-Cola ska göra världen bättre? Tycker inte du det? Ett mantra. Borde vara ett mantra. Man måste se det så här. Vi säljer drycker. Vi säljer en litet moment of pleasure. Det är det vi säljer. Mm. Varken mer eller mindre. Och sen så har vi en bred portfölj av drycker, allt ifrån förpackat vatten till juicer. Vi är en av världens största, vi är världens största spelare inom juice. Vi har ett helt spektrum med drycker och det måste vi ha. Men igen, det är så att det är konsumenterna som bestämmer. Vi har ett erbjudande, det är konsumenterna som bestämmer på vilka villkor som köper våra produkter. Louise Unger är med och hjälper till att påverka konsumenterna. Ja, politiker påverkar konsumenter. Alla påverkar konsumenter. Om vi ska fortsätta växa och överleva och göra det på ett bra sätt, då måste vi svara upp på det. Och vi måste göra det på ett sätt som är rätt. Och hushållande med resurser har alltid företagare varit bra på. Det är en förutsättning för företagande faktiskt att hantera och hushållande med resurser. Pratar ni om att liksom lägga in andra värden? Ni är ju ganska känt varumärke och ni står ju för lite av livsstilsskapande kulturer. Har ni tänkt liksom att göra en makeover och liksom att ta på ett globalt ansvar och berätta lite andra saker än ni brukar göra i reklam? Alltså, jag tror att det som är viktigt att komma ihåg, det handlar ju om hur man ser på konsumtion. Jag tror ingen är vän av onödig konsumtion, men det är upp till var och en själv att bestämma vad är onödig konsumtion. Det finns ingen som kan säga vad som är helt onödig konsumtion. Som jag sa gärna, det här affärssystemet sysselsätter 1 miljon människor runt om i världen. Indirekt 4-5 miljoner människor. Vi producerar nästan allting lokalt. 80-90% av det värdeskapandet i våra produkter sker lokalt i det land där det sker. Ingen ska komma och berätta för mig att det är onödig konsumtion. Vårt jobb är att göra det på ett hållbart sätt. Så att vi kan göra det på ett sätt så att vi kan fortsätta att överleva för evigt. Inte bara därför att ägarna vill det, utan därför att det är en naturlig drivkraft i ett system och organism som ett företag är. Mm. Bra, vi återkommer här. Louise Unger. Kanske en naturlig koppling i flaskvärlden. Ja, en väldigt naturlig koppling. Jag tänkte faktiskt inte på det när jag förberedde detta. Nej. Men det får bli som det blir. Vi har ju hela tiden sagt här att ändra attityder och ändra värderingar, det görs ganska så enkelt förhållandevis, men att ändra beteende är svårt. Och jag tänkte bara ta ett litet case som trots allt visar att det går att ändra beteende. Och 2004 så ställde jag mig frågan, hur kommer det sig att buteljerat vatten, alltså vatten på flaska, försäljningen av det växer så oerhört. Det hade fördubblats på 10 år och man såg bara att det ökade och ökade och ökade. I Sverige där vi har sådant vatten på de flesta ställena direkt ur kranen som andra befolkningar skulle skatta sig lyckliga över. Men så var i alla fall diskussionen. Så vi räknade ut här att den här konsumtionen av buteljerat vatten motsvarade ungefär 20 000 ton koldioxid. Från tappningen och till kylskåpet. 2004 var det här, vi gjorde en rapport, det blev inte speciellt mycket så hej, ingenting hände utan konsumtionen, och den bara ökade och ökade och ökade. 2006 har den stigit nästan 50% till, det motsvarar då 34 000 ton koldioxid. Det är ganska mycket på 4 år att den stiger så himla snabbt. Och då presenterade vi en ny rapport och ställde faktiskt frågan vatten på flaska en onödig lyx? Frågetecken. För vi tycker inte heller man ska säga till folk vad de ska göra och inte göra. Men man kan ställa frågor och få folk att diskutera och reflektera. Dessutom så i samma pressmeddelande så tog vi och frågade politiker. Till exempel, är ni tvungna till att ha buteljerat vatten, sådana här flaskvatten när ni har era möten och sammanträden och på regeringen och riksdagskansliet och i kommuner och så vidare? Och då blir det lite rabalder utan miljöministern gick ut, jag ska verkligen fundera över och så vidare. Och då blev det också väldigt mycket rabalder 2007 som detta här var. I tidningar, i press, det skrivs insändare, det diskuterades, kommunpolitiker tog stora beslut att vi ska minsann inte ha buteljerat vatten på våra sammanträden och så vidare. Och vad hände med försäljningen?
Det är inte bara var så att det faktiskt stannade av den här ganska stora ökningen, utan den sjönk som en sten. 15% gick den alltså ner från det här med 34 000 ton, de litrarna, ganska så snabbt. En konsumtionsminskning, alltså från att tidigare ha varit en ökning på 50% ungefär till ett dropp på 15%, det är ganska mycket. Och varför hände det just då och inte 2004? Jo, det var rätt timing helt enkelt. Al Gore hade precis varit här och klimatfrågan stod väldigt högt på dagordningen. Men att sluta och köpa hem buteljerat vatten, som många då gjorde, det handlar ju faktiskt om en win-win-situation också. Jag tror, precis som du var inne på, den här oreflekterade konsumtionen. Folk hade inte riktigt tänkt. Alla gick omkring med vatten och Loka och Paula och allt vad de heter. De var jätteduktiga på att driva fram det här budskapet med hälsokällan. Drick mera vatten, drick mera vatten, drick mera vatten. Men det var knappt en människa på stan eller på T-banan som inte hade en vattenflaska med sig. Så många funderade väl, är det värt besväret? Det kostar pengar och är det ett himla bök att släppa hem de här flaskorna? Så det var en win-win-situation. Man sparade pengar och samtidigt så blev miljön vinnare. Samtidigt kom också SodaStream stort. Jag vet det här, ja, alla känner till SodaStream. Och det var då en teknikutveckling. Man kan diskutera den fram och tillbaka förstås, men så var det att man kunde också få bubbelvatten hemma. Och det var därför det var ganska lätt att gå över till det. Så att jag tror att enbart miljöengagemang och miljöargument och så vidare, det biter inte på gemene man, tror jag. Ta ekologisk mjölk till exempel. Trots att ekologisk mjölk har funnits på marknaden och marknadsförts jättemycket både från naturvårdsorganisationer och från Arla och hela rubbet, så har det inte tagit mer än 13% av marknaden, trots att jag har varit på marknaden i 20 år. Vad vill jag då säga med det här? Ja, det är helt enkelt att leta efter en win-win-situation, så kan konsumtionen förändras. Och det märker vi också när vi till exempel går ut och säger, fundera över varför ni slänger så mycket mat. Nu står detaljhandeln stilla, eller dagligvaruhandeln stilla och stampar lite grann, växer inte lika mycket som tidigare. Och det hörs då att möjligen kan det vara så att folk faktiskt har slutat att slänga lika mycket mat som tidigare. Och också en win-win-situation. Man sparar ju pengar helt enkelt. Jag tror så här, får jag bara avsluta, absolut, med att huvudansvaret för att rädda världen ligger inte på oss konsumenter. Utan det måste ligga på modiga politiker och framsynta företag. Det är helt omöjligt att få oss konsumenter att lägga det ansvaret på oss, att det här ska konsumenterna sköta med sin konsumentmakt genom att stå där i hyllan och vända och vrida och leta olika symboler. Det tror inte jag på. Tack. Även ifall och det innebär alltså att det här... Ja, en applåd. Hela panelen. Frågan är ju då, det här vattencaset då, det är inte generaliserbart riktigt, utan där fanns det en win-win. Och jag tänker på mina V-jeans som jag hade när jag var 12 år. Jag vet inte hur många som har haft V-jeans här, men ja, de är ju inte inne längre. Tror ni att liksom, vattenkonsumtionen går tillbaka igen? Kan det vara så att det är en V-jeans-effekt vi ser? Eller? Nej, tror att den är konstant, den här framgången du ser med vatten. Och den andra frågan är, köttet då? Det är också en win-win-situation, både med hälsa och med ekonomi. Räcker det eller måste vi ha en köttskatt? Nu har vi sett det. Att vattenkonsumtionen har inte ökat, utan den ligger där. Men jag tror hela tiden att man behöver liksom påminna lite grann, räkna ut lite nya siffror och så vidare. Det är nog inte så dumt. Kött däremot, jag har funderat över mycket. Och jag trodde aldrig de här orden skulle komma ur min mun. Nu kommer jag tror på beskattning, köttskatt. Faktiskt. Inte för den fattiga världen, för de kan banne mig kosta på sig nu lite mera kött än vad de har gjort tidigare, men för den rika världen. Hur det hela ska se ut och hur man ska befrämja liksom, den köttkonsumtion, den köttproduktion som bidrar till biologisk mångfald och så vidare. Ingen aning. Jag har ingen aning hur det skulle se ut överhuvudtaget. Men jag tror faktiskt att det är det enda sättet att minska köttkonsumtionen, okay, för det måste vi. Tack för det. Frågor. Vi är ju inne egentligen att diskutera det som vi egentligen diskuteras jämt. Det här med ekonomisk tillväxt egentligen. Alltså, kan vi ändra om innehållet radikalt? Kan vi göra en radikal tjänstekonsumtion? Alla John lite här borta med lite kanske mer andra typer av tjänster. Eller måste vi helt enkelt dämpa konsumtionskraften? Och kan detta ske frivilligt? Eller måste vi ha politiska tunga regelverk för att vi ska göra den här resan? Så det är där som vi har liksom, alltså går det att minska och måste vi minska totalkonsumtionen? Du var inne alltså, det är ju flera dimensioner detta. Ja, det är ju detta. Jag tycker att, ja, nej, men alltså, en väldigt spännande dimension tycker jag,
det är reklam. Och vilka framtidsbilder och vilken information, hur vi skapar normer i samhället, hur vi skapar förväntningar och så vidare. Och jag är inne i en fas nu där jag ska byta miljöbil då. Ja. Och jag ska använda den mindre. Jag har tänkt och fundera på hur jag ska. Och så går jag ut till företag för att få information. Och vad möter man när man börjar titta på bilar, vilka, i det perspektivet? Ja, varenda annons i tidningar, i broschyrer eller i tv är en ensam bil på en öde väg. Så tror man att man ska få köra sin bil. När man kör, för alla har den bilden. Det är väl som Astrid Lindgrens mjölkreklam. Men det, men, och så visar det sig att all forskning, man hamnar ju inte i den situationen som alla vet. Och så visar all forskning att det vi hatar mest är pendling. Man kan mäta en 10% ökning av pendlingstiden som en signifikant försämring av välbefinnande. Man vänjer sig aldrig vid en ökad pendling över tiden. Man vänjer sig vid att man fixar huset lite längre bort och kunna bo där. Men man vänjer sig inte vid pendlingen. Den blir värre och värre och värre. Mm. Och alltihop det här vet vi. Men den bilden tränger inte igenom. Mm. Men tror du... Så det är en dimension. Hur skapar vi oss de här bilderna? Ja. Och hur förs den diskussionen? Jag tror absolut inte att politiker ska göra sig till tolk för vad människan önskar och vill. Mm. Men man ska å ena sidan diskutera, skapa förutsättningar för diskussion och den diskussionen ska komma igång. Framtidsbilder är viktiga. Strukturer är viktiga. Så det finns alternativ naturligtvis. Mm. Och, Jag sticker in där då. Ja. För att, det finns ju mycket undersökningar som pratar om här vård, skola, omsorg. Att det finns en väldigt stor längtan. Och sen har vi mycket uterum och tallarresor och sånt också. Det glappar lite grann i vad, återigen, vad vi önskar och vad vi gör. Men tror du att tjänstekonsumtion skulle kunna trycka bort rätt mycket fossilrelaterad konsumtion och behålla då Anders Borgs momsintäkter och göra en stor rokad, eller krävs det, som var inne på här, minskad konsumtionskraft för att hålla ordning på klotet? Enkel fråga. Ja, man når väldigt långt med att ställa om konsumtionen. Det är en extremt stor skillnad på olika konsumtioner naturligtvis. Men går att göra det stora rekordet? Ja, men det vet ju inte. Det beror ju på vad människan önskar sig. Det är ju det handlar om. Och hur man kan få den. Var ligger drivkrafterna? Mm. Och hur skapas de här drivkrafterna? Det är ju där det ligger. Va? Mm. Och det är en jättespännande fråga. För där är man ju helt låst vid att det absolut inte går att switcha. Att skulle skala ner skalan på ekonomin. Men att ifrågasätta den dimensionen är ju väldigt spännande, det som händer nu med forskning. Du vill inte svara på frågan, men du vill fråga frågan. Nej, men alltså... Jag har ju inte svaret. Nej. Men du är ändå forskare. Nej. Men har du inte en spaning ändå? En spaning? Alltså kan vi tro det att det går att få ihop det? Alltså, det är ju inte omöjligt. Det är inte omöjligt. Nej. Det är väl en viktig iakttagelse. Först och främst att det inte är omöjligt. Men mitt viktigaste budskap här egentligen det är att så mycket forskning som gäller välbefinnande som man inte fångar in och för till diskussion. Och i det ligger en enorm potential. Och frågan är, vad är det för roller och hur ska den diskussionen föras? Mm. Och vilka aktörer ska föra vilka diskussioner? Ja. En global planetskötarkultur kanske är absolut viktigaste på den nivån. Mm. Hur når vi dit? Hur skapar vi den känslan ihop? Av att det är dit vi måste nå. Och hur förs den? Och vem bärar den diskussionen? Det är ju en dimension. Och så är det hela vägen. Ja. Och vad tror du då? Kan vi tänka oss att vi kan minska? Eller tror att det behövs en minskad konsumtion? Det är ju slags lite tabuartade begrepp i alla fall i finansvärldar. Eller tror du på att vi kan ändra om tillväxtens innehåll så dramatiskt som det krävs? Jag tror på att vi behöver sätta konsumism i ett mer kritiskt sammanhang och i ett större perspektiv. Jag tror att människor alltid kommer vilja konsumera, behöver konsumera för den delen, men också vilja konsumera det vi kallar för lyx. Men vad vi definierar som lyx, det kommer att ändra sig, och där tror jag det finns utrymme att påverka, anknyta till dina tankar där. Sen tror jag också att drivkraften ändras. Då fram till nu så har de generationer som vi minns alltid lite grann drivits av jag vill att mina barn ska ha det bättre än jag. Och vi är en brytpunkt där nu, tror jag, därför att vi säger inte längre mina barn ska ha det bättre än jag, i alla fall inte materiellt sett. För vi känner gränserna för växten på det, samtidigt som vi har de mest välutbildade barn, kanske också de mest bortskämda barn.
som behöver sätta igång och ta itu med det med ett stort skuldberg. Och då menar jag inte ekonomiska skuld bara, utan också ekologisk skuld och moralisk skuld när det gäller det här social global rättvisa. Tack. Frågor där. Varsågod. Presentera gärna dig själv. Anders Wilin heter jag. Jo, det här med, vi vet väl alla att det är inte så lätt att vara en hållbar konsument, för det är inte helt transparent vad som är en hållbar produkt eller inte. Men jag tror att en av anledningarna till att vi har svårt att göra rationella val är att vi har tappat kontakten med hur våra basbehov produceras. Till exempel energi. Hur mycket är en kilowattimme? Kort fråga. Okay. Hur mycket är en kilowattimme? Jo, det tar mellan en och två arbetsdagar för en människa att producera en kilowattimme. Och om man liksom har lite mer respekt för en kilowattimme, så kan man fundera på hur mycket skulle jag vilja, skulle jag lägga in en två dagar på att producera den. Så att det är sådana här jämförelser som man kanske måste fundera lite på. Ta en fråga till. Mikrofonen är någonstans där. Varsågod. När det gäller Jan Karlsson, representerar Klimataktion här. Jo, när det gäller konsumtionen, har ni någon reflektion över den stora kreditfinansierade konsumtionen, ofta utav till exempel hemelektronik och liknande, som ju dessutom leder folk in till skuldfällor och kronofogden och liknande. Borde inte ett enkelt sätt att, utan vara särskilt förmyndaraktig, försöka åstadkomma lite restriktioner i att inteckna framtiden? För vi intecknar framtiden både miljömässigt, resursmässigt och ekonomiskt. Mycket av de här krediterna till konsumtion och även till bostäder förutsätter ju faktiskt en väldigt bra inkomstutveckling framåt för de individer som tar de här krediterna. Och det är inte säkert att allt ordnar sig till det bästa sätt. Okej, sista frågan innan lunch. Ja, Mikael Karlsson, Naturskyddsföreningen. Jag måste fråga, 3 av 4 i panelen säger att man ska inte säga till folk vad de ska göra och inte. Ni har sagt det på lite olika sätt. Tycker ni verkligen det? Alltså, då har ju politiken stort sett ingen roll. Ni säger samtidigt då att man kan ha beskattning och sånt, men på det hela taget så kan man inte säga till vad man ska göra och inte. Men ta rökning inomhus, ta vapen, ta trafikregler. Jättemånga saker. Varför ska det vara så farligt att just prylarna, där får man inte säga till om någonting. Men på alla andra områden som vi har säkerhetsmässiga, hälsomässiga och miljömässiga risker, där är det helt okej. Okay. Men just här är någon slags tabu från 3 av 4 i panelen. Okej. Okay. Kommentarer på lite finanskrisens möjligheter kan man säga. Och den här rädslan för att gå in och styra konsumtionsval. Varsågod. Då ska jag korta försöka, svar nu. Jag ska försöka göra jättekort. 5 minutes left. Jag tror att, alltså, tillbaka till frågan om den typen av konsumtion som du pratar om generellt sett. Det finns en reflektion man måste göra, och det är att låga priser har ett pris. Och det finns en diskussion om, tycker jag, som är viktig, som också representant för livsmedelsbranschen, där man måste reflektera över att låga priser har ett pris. Vad det får för konsekvenser också när det kommer till matsvinn och andra saker. Jag tror vi behöver en bättre balans i förhållandet mellan pris och kvalitet och konsumtionsmönster. Men tycker du att politiker ska gå in och styra lite mer vad som är bra jag för klotet? Jag tycker så här, att den här typen av forum och alla debattörer, inklusive Louise Ungert och alla, är otroligt viktiga för att människor ska göra upplysta val. Men politiker kan inte säga att det här är rätt och det här är fel. Louise och John. Är vi rädda för att gå in och styra det som ändå sabbar klotet? Nej, vi resonerar väl som en konsumentförening att vi informerar på ett ganska bryskt sätt om olika frågor. Mm. Och sen tycker vi fortfarande att vi kan inte gå ut och säga till våra 615 000 medlemmar, köp inte vatten på flaska. Eller inför köttskatt. Jo, säger det du är ju ett, ja. I din roll. Ja. Ja. Det står jag för. Ja. Jag säger inte ät inte kött, men jag tror att folk skulle äta mindre kött ifall det blev dyrare. Och det är precis det du är inne på också, att maten kostar alldeles för lite. Sen måste jag också säga en sak när vi pratar om konsumtion. Jag gillar, och det står jag för, Coca-Cola Zero heter det, va? Och det är med aspartam, det är så skamligt så det går inte ens att diskutera. Men det gör jag. Jag dricker det någon gång då. Och jag blir faktiskt himla glad över att kunna dricka det i en flaska som är bättre för miljön idag än tidigare. Mm. Okej, okay. John? Ja, alltså, jag tror helt
klart på att politiker måste in och styra. Stenhårt skapa strukturer för biltullar och pendling och köttskatt och så vidare. Det jag sa, det var att politiker ska inte göra sig tolk till vad är ett gott liv och tränga på det på människor. Utan den diskussionen måste komma och växa i samhället bland människor. Vi måste skapa forum för den diskussionen. Och det är det som är det viktiga. Vi måste bli nyfikna på det. Så att det är där jag ser rädslan. När man tar lyckoforskning och ska göra politik av det. Och gå ut och kränga på det på medborgarna. För då slår den fel. Så det var det jag sa. Men att skapa miljörestriktionerna. Ja, men det måste vi ha. Annars kommer det här aldrig att lösa. Tack panelen, en varm applåd. Och här kommer konsumtion. Lyckoupplevelser kan dyka upp, säger forskningen. Tack för detta. Det här var ett väldigt spännande samtal, man vill fortsätta längre. Och vi nosade ju vid det här om det kan vara win-win och det kanske inte är det. Och vi kom in på marknadens friheter och regleringar. Och sen har vi kanske inte löst den här stora frågan om det går att göra den här rokaden utan att hota Anders Borgs finansdepartement eller om vi måste gå ner dramatiskt i konsumtionstryck. Men det får vi återkomma till.